I dagens dryckesskola ska vi prata om det här med små rätter. Det har ju liksom blivit lite mer modernt att man kanske både gör hemma och att man beställer in på restaurang. Det är olika små rätter, eller hur? Mm. Då är det ju så mycket olika smaker på de här rätterna, men hur ska man veta liksom vilket vin man ska välja till det? Ja, det beror naturligtvis på vad det är för rätter det är, men normalt tycker jag att man inte ska välja viner som är ytterligheter. Alltså inte de som har väldigt hög syra, sötma eller mycket fatkaraktär, strävhet eller alkohol. Sen tycker jag faktiskt också att man kan välja och servera två viner. Om inte annat så har det en socialiserande effekt, att det blir trevliga diskussioner kring bordet. Och jag tycker gärna att man kan välja ganska olika stil på vinerna, kanske ett vitt, ett rött. Om jag känner dig rätt nu då, så har ju du ett gäng tips om vilka viner man faktiskt kan välja till så här, lite olika slags mat. Självklart. Jag tycker generellt Pinot Gris, druvan, är väldigt användbar. Jag har två exemplar med mig. Vi har en Gustav Lorenz från Alsace Pinot Gris. Härligt kryddig, lite lätt parfymerad karaktär. Också en variant från Argentina, Patchwork Pinot Grigio, ett annat namn på druvan då. Och det här är ett härligt lapptäcke av fruktiga och trevliga smaker. Och här tycker jag verkligen att rosé finner väl sin plats. Jag har tagit med två riktigt trevliga roséviner. Först har jag ett från Bordeaux, Rosé de Bonnet. Jättefräscht och trevligt. Och kanske en av mina favoriter vad det gäller rosévin, från Provence, Chateau Vignelor. Men du, alltså jag gillar egentligen rött vin allra mest. Finns det något rödvin som kan passa bra till smårätter? Olika? Ja. Det är tomt i korgen. Det är tomt i korgen, men titta här. Bakom muren så har vi en Pinot Noir som jag tycker är jättelämpligt i de här sammanhangen. Det är ett jättebra pris för en kalifornisk Pinot Noir. Calitopia. Och sen Bag-in-box. I det här fallet då från Sydafrika. Den heter då Spicy and Smooth. Och det är verkligen ett kryddigt och mjukt, trevligt rödvin som heter då Drastihof. Druvan är Shiraz och Mello. Och av din tillfällighet, Linnea, så då har ju du komponerat några sådana här trevliga rätter som man kan servera samtidigt. Vad har du gjort då? Precis. Först gjort ett kycklingspett med lite spännande kombination av curry och mango. Det blir liksom inte kycklinggryta och ris, utan kyckling och mango blir en liten fräsch blandning. Så har vi även gjort chorizo stekt i rödvin och vitlök och lite örter. Och sen små filodegsrullar med fetaost, lite rucola och lite bladspenat. Det blir en väldigt fin blandning på de rätterna.